Jag som världsmästare måste ge upp Europamästerskapstiteln. Så hade jag naturligtvis inte den kvar. Men jag kom tillbaka till Europa efter mina förluster mot Floyd Patterson. Och då låg det naturligtvis närmast till hands att jag försökte återta Europamästerskapet. Och det gjorde jag emot Dick Richardson i en match som gick över 7 ronder. Right.